Fågelsången bland sig med bruset från den fria högforsens sprudlande vatten den dagen. Och solen satt som en nyknoppad ros upp på den klarblå himlen och värmde. Och i skuggan under en fjällbjörk satt en jänta. Älskar kolpudding! Sa det lilla solskenet glatt som hette Maud Olofsson. Och i hagen på Storfjälls sluttning sjöng kossor i kör. Och i skogens dotter, och i skogens dotter, när hon blir stor vill hon styra vårt land. Barsebäck.